vi ser når det gjelder helleristningene, det er jo at de ligger ikke velkårlig overalt. De har en helt spesielle steder de ligger i landskapet. Det er en slags grammatikk, en slags skjult grammatikk. Dette gjør også at innfallsvinkelen når man skal fortolke helleristningene, at man ser på landskapet, hvorfor de har en så spesiell beliggenhet, sånn systematisk beliggenhet. Jeg har prøvd først å se om det kunne relateres i Østfold til gamle strandlinjer. Problemet det er at de laveste helleristningene i Østfold, de ligger på omtrent 10 meter. Og de høyeste ligger på langt over 60 meter, omtrent 65 meter. Slik at det er vanskelig å relatere helleristningene til strandlinjene. Og da har vi tatt ut en pollenprøve i Onsøy som viser at i bronsealder så var disse områdene beitet, og beiteområder. Og organisering av helleristningene og hvorfor de er hugget der de er hugget. Og prøve da å lete etter en struktur som er knyttet til leirsletter. Det er områder som ikke var dyrket, men på den tiden kan ha vært beiteområder som lå inntil de bebodde områdene, altså RA-områdene, som sannsynligvis har vært bosetningsområder helt fra yngre steinalder og fremover i jernalderen. Hvis vi ser på motivene, så er det er veldig mye. Det er krigere med våpen, skip som det står, fullt utrustede krigere, vi ser de har våpen, vi ser. Det er en ganske kraftig sånn militær symbolisme og militær makt som er avbildet på helleristningene. Skipene må man også anta at dette er sånne krigskanoer. Og vi ser også disse vognene, tohjulte stridsvogn, det er jo kjent fra Middelhavsland og mange andre steder, at det var viktige militære hjelpemidler. Det här religionsskiftet, det börjar redan kanske under äldre bronsålder. Då kommer det nya gudar, nya berättelser kring dem in här. Och det är ganska tydligt det här att vi har den här avbildningen på Vitlyckehällen till exempel, där det ser ut som en man som åker i en kärra som dras av en bock eller något, och så är det en zigzagfigur framför. Och det är ju väldigt frestande att tolka det som Thor naturligtvis. I tidligere tider, og for så vidt helt frem til nå, så har vi jo brukt analoge dokumentasjonsmetoder, som det nå kalles. Altså, vi har brukt nattfotografering, vanlig film, drevet med skrålys og lange eksponeringer på natten. Og plast, og dette blir nedfotografert. Det har vært den metoden som har vært brukt. Når det gjelder akkurat denne plastkalkeringen, så er det en veldig, veldig god metode fortsatt. Fordi at da foretar du alle de analysene eller fortolkningene av figurene, hvor en linje er hugget og så videre. Hva er det, natur? Eller er det en skade på berget og så videre? Eller er det en del av en skipsdam for eksempel? Sånne ting kan man ta på berget. Man kan bruke lyskasteren fra flere forskjellige kanter og så videre. Men vi ser også det nå at digitale metoder kommer mer og mer, ulike typer. Vi kommer nok til å gå over mer til dette, og særlig på eksperimentstadiet, og prøve å utvikle og se på metoder, hva det kan tilføre fortolkning og rett og slett dokumentasjon. I tillegg så er det også det nå at man har veldig, veldig gode 3D-printere, slik at man kan skanne en helleristningsflate, og så kan man lage en veldig, veldig nøyaktig kopi, for eksempel i plastmaterialer, som kan brukes i ulike typer utstillinger, og så videre, slik at man tar en helt perfekt kopi, som kan for eksempel lyssettes i en utstilling. I lang tid så har helleristningene vært malt opp med rød maling. Men Riksantikvaren har bestemt at vi ikke får lov til å gjøre det lenger. Og det gir oss en utfordring til hvordan vi kan vise helleristningen for publikum. Mange av dem er veldig grunt hogde. Her ser vi et bilde med ganske grunne helleristninger. Og for å vise dem fram, så kan vi bruke kunstig lys i nattemørket. Da vil vi kunne se skygger, sånn at vi får fram figurer som et slags skyggebilde. Ja, altså, vi har jo noe som vi kaller å vinterdekke helleristningene. Så ligger jo de veldig ubeskyttet. Og de er spesielt utsatt for frostsprengning på våren. Og det som vi har sett som en veldig fin effekt ved det, er at berget blir bergflata veldig ren og fin.
Det gror mindre lav og mose på berget, så at det har også en veldig god beskyttelseffekt. Og når vi da kommer til våren, kan vi ikke bare koste av løst materiale fra berget, og det er veldig mye mer synlig. Ja, de vanligste motivene det er skoggroper. De dominerer, men med en sokk der kommer skipsfigurer. Men etter skip så er det en god del andre figurer også, da, for det er menneskefigurer. Der! Ser man alle skoggroper her nå? Her har vi nu då en liten ristning på ett löst stenblock som jag tänkte göra ett frottage på. Och då har jag först en textilrulle, ganska hård, den är hård som en batong så här. Sen drar vi över den här stenen för att se konturerna på den. Jag brukar ta ett stort svep så här så jag ser vad jag har på figuren. Det är massor med skålgropar på det här blocket. Små runda, det är ett tungt arbete så man får stiga i ordentligt. Nu ska vi ta och skanna på den här flatbäddsskannen. Jag tar ett frottage som vi har gjort ute i fält med karbon, gnuggat fram i karbon och fixerat med gäs. Och så lägger jag den på den här anelskannen med bilden neråt på den här glasskivan. Rulla på den här mattan så att det blir helt plant och mörkt runt om. Nu åker den fram och sen tillbaka här. Så, nu har skannen hela det där och här har vi då bilden. Det är ju så här att det föreligger ju ett väldigt stort dokumentationsmaterial om man tänker från 1627 och fram till nu som är gjort med olika, alltså från början tecknade man ju av, men ganska tidigt började man mäta upp, alltså dela in ristningshällarna i rutnät. Nu sköts ju det genom digital teknik då från satelliterna och med GPS-navigering och så att de komponenterna fanns då också, men det är ju just det här teknikskiftet, det är där vi befinner oss nu. Den saknar den tredje dimensionen, djupet, som den nya tekniken ger oss möjligheter att få fram. Och det har, i och för sig, vi har arbetat med laserskanning sedan, ja, det första försöken var mer än 25 år sedan. Och redan för mer än 15 år sedan så hade vi en fungerande teknologi. Men den var ju då väldigt kostsam i förhållande till det vanliga manuella arbetet med kalkeringar och frottage. Nu ska jag visa hur vi gör en tredimensionell bild. Först har jag varit ute och fotograferat ett antal bilder med överlappning. Både i sidled och uppifrån och nerifrån. Och så har jag lagt in dem i en katalog här. Här ser man då allt. Vilka bilder den godkänner och inte. De går igenom alla pixlarna per bild. Bygga själva det här punktmålet. Så. Och då går jag in här uppe för att se hur modellen blev. Först. Då ligger den här. Då kommer allt upp och ner och bakvända. Då kan vi vinkla den på lite olika sätt så här. Men den som är mest spännande tycker jag, det är när det är utan textur. Så här. Här kan man se huggningarna. Så kan jag trycka på de här knapparna så kan jag få att jag kan reglera ljuset. Och nu fick vi en större sån för jag fick med skeppet här också. Och den syns inte i verkligheten. Då kan man vandra runt med ljuset beroende på vilka detaljer man vill se. Bort den där trackballen på den här. Och man kan liksom köra så här och vinkla hur man tar den. Vi tycker det här är en väldigt bra metod för att upptäcka nya detaljer. Typ den här då som vi såg. Den såg vi inte när vi var på plats. Så jag fick gå dit en gång till och kolla, för jag anade att det fanns något då på en äldre version av den här. Ja, det här är Svenskt Hällristningsforskningsarkivs portal.
Då har jag lagt in 3D. Här har vi den. Och så här ser det ut publik då. Man trycker på den bilden man är intresserad. Kommer den fram. Och då kan man vrida och vända själv som man tycker om man vill se ur någon särskild vinkel. Här ser man en älg med en pilspets rakt in i en liten jaktscen det här faktiskt. Om man zoomar ut så ser man en gubbe här som håller i någonting. Det har jag glömt att säga att man kan också trycka direkt på bilden här, där det här första uppslaget då vid bildsök. Så kommer man in till den och trycker man på bilden som inte är 3D, då får man fram den på hela sin skärm. Det kan också vara roligt att se. Det här är en nattbild. Man har varit ute med en ficklampa i släpljus och fotat. Och man ser ju väldigt bra varenda uthuggning här. Och huvudena på roddarna och så håller de i stora paddlar. Bemanningsgubbar, knäar lite grann för det är så tungt att paddla fram. Och så är det väl någon då med horn som är lite, försöker hålla takten åt dem. Och då kan man gå in på den fliken där uppe som står visa i fornkök. Och då kommer du fram till den beskrivning då som Riksantikvarieämbetet har på den fornlämningen. Plus kartan då var det här objektet finns någonstans. Så kan man ta en utskrift och ha med sig när man går ut i fält så har man ju lätt att hitta. Och det är så här att vi har ju den här vikingatida mytologin och det som finns i de i sagalitteraturen och så, den är ju väldigt tydlig och väldigt detaljerad när man beskriver den under vikingatiden. Förklaringen där är ju de indoeuropeerna som tränger in, de kommer från öster och tränger in i Europa. En förklaring till en del bilder på Hellristne, det är ju att man avbildade shamaner, alltså någon typ av präster som hade hand om ja, de hade kunskapen om det okända och de visste hur det skulle gå till så att säga när man kom i kontakt. Det är säkert så att det är shamaner avbildade på ristningarna. Oden i sig, Oden, han är ju den högsta shamanen så att säga. Han kunde uppträda i många olika skepnader. I begynnelsen av hela denna utveckling som jag har kallat för Breaking News och som beskriver handel och rejser i forhistorisk tid. Det drejer sig først og fremmest om metallet, og derfor er alt metal, som er fundet i Skandinavien fra slutningen af Neolitikum, er baseret på metal, som stammer fra Middelhavsområdet. Et svær for eksempel, det indeholder kobber, som er produceret på Kypern eller i Spanien eller nogle af de andre steder. Men for at lave bronze må man også have tin. Og de første tinforekomster, man kender til, det er i Sydengland, i Cornwall. Der er forskellige ruter beskrevet her. Dem er vi ikke helt sikre på, men det vil være naturligt at bruge de store floder op igennem Europa, men også havsalas over Biscayen, Atlanten, Engelske Kanal, Nordsøen osv. Så kommer jo det store spørgsmål, hvad betalte man med? Det gjorde man blandt andet med amber, altså rav ost. Og årsagen til, at vi er sikre på, at ravet var et af betalingsmidlerne, måske det allervigtigste, er, at på områderne, hvor bronzen er brudt, der finder vi rav. I grave, hvor metallet forekommer, finder vi rav. Så det har været et af betalingsmidlerne. Det var ikke kun metaller, man handlede med. Så er her det blå glas. Det er perler fra danske grave fra tidlig bronzealder. De har været til analyse i Frankrig hos en stor, en kendt specialist. Og det viser sig, at den blå glasfarve, som var meget vanskelig at frembringe, det er det samme glas, som vi har på Tutankhamons maske på skarabæen her. Og analyserne viser, at dette glas er produceret i Nippur i Mesopotamien. Det vil sige, for knap 4.000 år siden har dette glas altså
været transporteret herfra og op til Danmark i de danske grave. Her er et par eksempler, og der ser vi såvel bronze som de blå perler plus rav. Et andet helt revolutionerende resultat var det første menneskeskelet fra forhistorisk tid, som blev analyseret med forskellige metoder, blandt andet strontiumanalyser, som findes i de områder, hvor man bor. Hvor har dette menneske været på et givet tidspunkt? Det er først og fremmest håret og tænderne og neglene. Det lig, jeg taler om, det er en kvinde, som døde ganske ung. Og der kan man nu påvise, at hun har rejst fra Sydvesttyskland ned omkring Bodensee, Schwarzwaldområdet, til Danmark og tilbage igen to gange i løbet af hendes sidste to leveår. Det betyder, at nu ved vi, at mennesker kan bevæge sig over store afstande. Dette netværk var kun muligt, må vi gå ud fra, hvis der var nogle klare politiske aftaler imellem de forskellige, lad os kalde det, fyrstedømmer ned igennem Europa. Så Egtvedpigens analysemetoder viser os rejserne, og glasset og metallerne viser os nogle af de få vigtige varer. Men der udvikler sig en maritim elite, altså vi har begyndt at kalde dem for de første vikinger, fordi de rejste, sejlede langt, langt, langt væk, længe før, at vikingerne gjorde det. Her i Bohuslän, men også i Østfold i Norge, tæller vi jo 10.000 af skibe, og det må blandt andet have noget at gøre med dette maritime samfund, altså søfolk, som har disse skibe, og som er eliten, og frembringer og bringer disse rigdomme fra det store Europa og til Skandinavien.